Eh, tack allesammans, eh, kul att vara här. Eh, Särskilt att få snacka om det som jag Jag tror en av de saker som jag gillar allra bäst. Och det är det som de flesta entreprenörer jag träffar, de tycker det värsta de vet är att resa kapital. Jag tycker det är en av de roligaste sakerna, och de mest spännande saker man kan göra, är att resa riskkapital. Så, om vi börjar med att säga, vad, <här> vem är jag och snacka om att resa kapital? I grund och botten så är jag matematiker och fysiker, för en herrans massa år sedan. startade en doktorandutbildning i USA. Då fattade jag mitt livs bästa beslut någonsin. Jag sa upp mig, flyttade hem till Sverige och startade ett mjukvarubolag. Det här var 1999 då alla, inte alla, väl fel, men många, de var det första liksom, IT-boomen. Många startade bolag. Så att jag tänkte, fan jag kan också. Så jag flyttade hem till Sverige och startade bolag. Jag har aldrig någonsin ångrat det beslutet. Det är nog det bästa beslutet jag fattat i hela mitt liv. Jag bott i Silicon Valley i fem år. Jag bott i Boston i ett och ett halvt år. Så bott i USA under en lång period. Jobbat för andra bolag, drivit egna bolag. Jag har haft en jättelyckad exit. Jag drev upp ett mjukvarubolag vars teknologi till slut användes av Microsoft. Det var supportstandarden för, support, för Microsoft. Det var bra. Då har det enda rationella beslutet att sälja det bolaget. För det finns inte en chans att det kan gå bättre än det gjorde då. Så jag sålde det. Jag eh, har tagit in eh, hundratals miljoner eh, svenska kronor för bolag som jag startat själv. Bolag som jag varit eh, advisor för. Så att, eh, det är någonting som jag ägnat egentligen de sista 15 åren. driva bolag och tänka betalt. Så nu är jag rådgivare, mentor, styrelsemedlem. Eh, nu är jag också på andra sidan bordet. Så nu är jag även ängelinvesterare själv. Så nu har en stor ära att sitta på andra sidan, the dark side. Vilket också är väldigt roligt. Nu är jag också medgrundare och VD till ett bolag som blev 2014 års mobila startups. Startup. Och det är Fishbrain. Jag vet inte om ni har hört om det, men vi är i alla fall ett socialt nätverk och en app för världens absolut största hobby, sportfiske. Så vi hjälper fiskare att fånga mer och större fisk och vi hjälper dem att skryta om det. Skitenkelt, det är det enda vi gör. Det får hur bra som helst. Så vi är nu, <går> bara i USA så är det 40 miljoner människor som fiskar. Det är mer än som spelar golf och tennis tillsammans. De om, industrin i USA omsätter 45 miljarder dollar sportfiske. Det är ungefär, jag har sagt till Daniel Ek, som jag känner att det är tre gånger den globala mu musikindustrin. Då skrattar han bara. Han kan skratta, han har råd med det. Men i alla fall, vi är världens snabbast växande inom vår nisch. Då. Men, Idag är jag här för att snacka om hur reser man kapital. Jag brukar snacka om det här i flera timmar, så nu har jag fått 15 minuter på mig idag. Så att jag hoppas att jag inte dröver över för lång tid. Men, jag är helt övertygad om att det finns ett recept för hur man gör det här på bästa sätt. Och om man följer detta så tror jag enkelt man kan fördubbla sin sannolikhet att ta in kapital. Precis som det här, lite dålig bild, men det är precis som det finns. Det här är ett sätt att göra det på, precis som att eh, cook a Turkey. Det finns eh, säkert eh, hundra olika sätt att a Turkey, och alla, alla svärmödrar har sett det här är det bästa receptet. Men jag har i alla fall ett som har funkat för mig, eh, ett stort antal gånger. Jag vet inte om det överhuvudtaget går att gå se längst bak, bak här, jag kanske inte gör. Men... Nummer ett. Ni måste veta vilken fas ni befinner er i. det här Jag ser så många bolag missa på det här. Om du är i en väldigt tidig size, om det enda jag uppfyller är liksom att jag vet att jag har en stor marknad. Varför är stor marknad viktigt? För om det är en, din totala marknad är under en miljard dollar, då är ditt bolag inte ett vc case Det behöver inte nödvändigtvis betyda att du har en dålig idé, eller att en dålig marknad, och att du inte kan tjäna pengar på det. Det är bara inget space för en riskkapitalist. Så nummer ett måste man veta liksom, är det här en tillräckligt stor marknad överhuvudtaget för att det här ska vara ett case. Så att om det är det enda man har, vet att ah, jag har den här idén och det är en marknad som är större än en miljard dollar. Det enda egentligen man kan göra då är att gå på savings. Det brukar jag också kalla FFF. Friends, fool, Families and Fools. Försök lura av svärmor lite pengar. Ta ett extra lån, så. vänner, så försök skramla ihop de pengarna som går att skramla ihop i den där tidiga fasen. Och Det vill jag göra för att ta oss till nästa fas som är ängelfasen. Marknaden är fortfarande stor. Man har också lyckats få ett, om man är själv till att börja med, man har fått ihop ett team. Lite kompletterade skills, så att du har ett, du har ett bra team. som, Dels har någon domänkunskap om ditt område. Du kanske har någon som har kört bolag innan. Någon, om det är teknik, någon som kan utveckla det här. Du har ett bra team. Och, för att resa engelpengar idag. Grejen är här också att för varje år som går så höjs ribban från vad som krävs för att ta in kapital. Det blir inte enklare, skulle jag säga, utan det blir, ribban höjs för varje år. Men i den här fasen, ska du få in ängelpengar så behöver du ha en fungerande prototyp. Du behöver ha något idag som du kan visa. Det behöver inte vara utrullat till användare, behöver du behöver kunna visa att så här ser min idé ut. Nästa fas som är Seed money. Då behöver du ha något som heter MVP, Minimum Viable Product. Du måste ha släppt någonting på marknaden som faktiskt har fått feedback från användare på. Är det här någonting som kommer flyga eller inte? Traction, du behöver kunna visa liksom att ja, du har rullat ut någonting. Om det är en app till exempel så behöver du se att App Store ranking inte är 2.0 utan det är liksom 4.2 eller något här. Du behöver inte ha många användare eller många kunder. Men du behöver få fått lite feedback på fan det här jag är någonting på spåret och det här kan nog flyga. Sen då när man reser en A-round, som är nästa steg, då behöver du egentligen tick all the boxes. Du behöver ha marknad, team, produkt. Du måste också kunna påvisa att du har traction. Det vill säga att kurvorna går uppåt. Du säljer eller du konsekvent får in nya användare. Så det är egentligen det du börjar med. Sen, jag ser så många enterminörer som missar detta. Gör er hemläxa på investerare. Skicka liksom inte bara affärsplaner eller till 100 stycken, utan gör hemläxan. Titta på vilket område... För det första, titta på vilken fas de investerar i. Vissa investerare investerar bara liksom i sod fasen Vissa gör bara A-rounds, vissa gör A, B, C-rounds, men inte early stage. Titta att är det bolag ni, den fas ni befinner er i att det matchar den fas som investerare investerar i. Det är nummer ett. Nummer två, se också att gillar de ert område. Om ni håller på med någon konsumentlösning, till exempel, och ser att den här investeraren bara är intresserad av business to business. Då är det en dålig match. Då wastar du bara din egen tid och investerarnas tid. Nummer tre, är, hitta också rätt partner på bolaget. Se på den här investeraren. den här partners, har den gjort andra investeringar inom något område som är angränsande till vad du håller på med eller någonting. Så hitta också, lägg tid på att hitta rätt ingång på en investerare. Det är definitivt värt den här tiden att göra det här. Annars så ser du bara dum ut om du kontaktar folk som investerar som som inte alls är någon match med det, över ditt bolag överhuvudtaget. Så gör ni en hemläxa. <hör> so måste, know your metrics. Jag ser bolag som pitchar för mig. Ja men vi säljer så här, jag tror ungefär att det kostar så här mycket för oss att få in en användare. Vi växer ungefär så här. Hela tiden vaga termer. sitt know your metrics. Ni måste veta era, för det första måste ni veta, vad är era nyckeltal? Och nummer två, ni måste veta vad de är. Det här är en snubbe som jag lärt känna, Dave McClure heter han. Han är fullständigt galen, men han är också jävligt rolig. Han kör 500 startups i USA, en av de mest om inte den mest kända eh, tidiga investerare. De har en accelerator också, 500 startups. Han, eh, jag vet inte om han, men han tar i alla fall claim för att det var han som kom på det. Han har ett ramverk som heter Pirate Metrics. Eh, som a, a r r, -R hur ska se ska jag det. Acquisition, uh, Activation, Retention, Referral och Revenue. De här, om du är ett startup så behöver du kunna de här eh, fem stycken Key Metrics. För det här är något som alla investerare förväntar sig att du kan de här dina metrics. Här. Eh, det här är skitviktigt. No, din presentation ska vara skitbra, den ska inte suga. Det, det här det, it should go without saying, men fuck, det gör det inte. Jag ser så många pitchar som faktiskt suger, som är skitdåliga. Och europeer i allmänhet har lite det här emot sig så jämfört med amerikaner. Amerikaner är skitduktiga på presentation skills. De är riktigt, riktigt bra. Och det är inte av en slump, för de börjar träna det här väldigt tidigt. Vår son var fyra år när han gick på kindergarten i USA. Då börjar de, Redan då började de, liksom, de kan knappt prata, men då försöker presentera inför grupp när de är fyra år, skulle vilja se det hända på svensk dagis. Not gonna happen. Eh, så att de får det här liksom väldigt tidigt med modersmjölken och sådär. Liksom att du ska vara duktig på att lyfta fram dig själv. Du ska vara duktig på att presentera, vara duktig på att argumentera. Och de flesta europeer är inte så duktiga på det. Så att, vad gör man då? Jo, man tränar, tränar och tränar. Man utsätter sig för att stå på scen i massa möjliga event. Du, du eh, praktiserar, du tränar. Eh, vi var med på den här konferensen Slash i Helsingfors 2012. Uh, vi vann den. Uh, jag tror jag tränade den pitchen i alla fall 50 gånger. Och det var det enda, vi hade fyra minuter på oss. Jag tror jag tränade 50 gånger, uh, inför kompisar, och fick massa feedback, i badrumsspegel. Träna, träna, träna. Steve Jobs, som jag kände som en av de bästa retorikerna och en av de duktigaste på att hålla förra, han tränade något enormt! Det var inte så bara han gick fram på stage och sen gjorde han en jättebra presentation. Den var rehearsed in i minsta detalj, Steve Jobs presentationer. Fast det låter spontant, det är inte överhuvudtaget spontant. Så att, och särskilt vi européer behöver verkligen träna för att göra bra presentationer. Och det, <tills> tillbaka det, det gäller det liksom gäller inte bara hur man verbalt Eh, framför en, och också liksom att själva presentationen ser snygg ut, det är inte massa text och sådana grejer, utan det är mycket, mycket visuellt, mycket bilder. Vackert! Förr skulle man ha liksom affärsplaner på hundra eh, sidor, 'fuck att du behöver inte ett pitch deck. du behöver tio sidor på en pitch deck. That's it! Gäller även om du ska resa en A-round. Men de måste vara crisp, jädrigt snygga också. Ett annat knep som jag lärt mig på den hårda vägen är att det värsta du kan göra är att snacka med en investerare i taget. Du kontaktar en, du kör processen med den, du får nej efter ett tag. Då kontaktar du nästa, du kör vidare med den, då får du nej, du kör vidare. Värdelöst! Super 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 ha, När du reser kapital, då vill du göra BANG! Då vill du hitta ett du vill få momentum. de här alla investerare snackar, även om de inte säger det, så snackar de mycket med varandra. De träffas över luncher, de delar med sig av dealer. Det händer väldigt ofta, i stort sett alltid. Det händer i Sverige, det händer i London, det händer definitivt i Silicon Valley. Så att du vill känna att du, är, du har momentum, att du snackar med fler samtidigt. När du reser kapital, det är en process som det kommer alltid ta om någonstans mellan 3 till 6 månader. Det är väldigt få fall som du kan liksom stänga en ordentlig runda på kortare, kortare tid än 3 månader. Så det kommer ta tid. Så du måste vara förberedd för det. Du måste ha allt material redo när du börjar. Du måste ha gjort din hemläxa, så att du vet vilka du ska kontakta. Och sen ska du planera för att sova jädrigt lite de närmsta 3 till 6 månaderna. För att samtidigt måste du då driva ditt bolag. Du får inte ha några hack i kurvan på bolaget under den här perioden. Men samtidigt då måste du lägga hur mycket energi på tänk en kapital samtidigt. Så det kommer vara en tuff tid. Men det är mycket, mycket sämre att ta dem en efter en, utan ta alla samtidigt. Så. En anledning till att det här är superviktigt är att jag brukar alltid säga att resa kapital är som dating. Du vill vara den snyggaste tjejen eller killen på partyt som alla vill ligga med. Alla andra investerare märker om du har traction, det vill säga att om andra snackar om dig. Det blir lite buzz om ditt bolag så. Det sprider sig. Det är också att, göra med att du ska inte vara för eh, ”eager”. på Säg att du får en mail från en investerare. Eh, din reaktion är liksom direkt på mail. Oh, men men då svarar så här. Gör inte det?” Vänta minst, en tumregel, så vänta minst tre timmar. Även om du, du, du har, man kan göra lite, lite uh, rollspel och man, tror, man, man kan få andra att tro att det är fler som är med i matchen också. Så att, svara inte inom tre månader, mig, tre månader, tre timmar, <laughs> förlåt, förlåt. <laughs> tre, timmar. tre veckor går också bra. Äh, tre timmar. Uh, så vänta minst så länge. Om ni får tio frågor tillbaka, svara på nio. Uh, svara inte på allt. Svara på nio. Jag men har så jäkla mycket att göra så jag hinner inte svara på alla, men här är svar på några. Även om du så tänkt på svaren på de här nio hur lång tid som helst. Säg jag jag bara att svara på nio, inte på tio. Få hela tiden den här känslan av att mm, Jag snackar med dig, men jag snackar också med de andra investerarna. Var inte för Och det är precis samma med dejting. Så. Det får inte vara för på. Det får vara lite... Samtidigt är det här en thing Du får inte bli ett asshole. Det är inte det jag säger. Utan man måste <går> Citera mig inte det här på Den Det dumma är väl Johan Atteby att jag skulle vara ett jävla asshole och inte svara och vara dryg. Och så, det menar jag inte. Men jag Förstår vad jag menar. Försök vara lite, spela lite svår eh, svårflörtad. Eh, superviktigt. Utan att vara ett asshole. Eh, det finns bara ett enda sätt att veta om en investerare verkligen är intresserad. den är när jag har en term sheet på bordet. För att... När jag investerar själv, om jag... Jag ser någonting som är skitspännande, men känner, det kan bli någonting, men jag är inte helt säker. Bästa strategin för mig är att vänta ut bolaget. Om jag känner att ah, men det kanske inte är så många som håller på att intressera intresserade av det här bolaget. Bästa strategin för en investerare är att ah, vänta. För att då har ni ändå, bolaget har levererat, ja, men vi tror vi kommer göra det här de nästa tre månaderna. Om jag vet att ingen annan kommer ha gjort affären inom de nästa tre månaderna. Då kan jag se det här bolaget om tre månader och säga att, ja men skitbra killar för de levererar, eller säger, levererar det på plan. Då har risken för min investering gått ner markant. Men värderingen har inte gått upp i proportion till risken har gått ner. Så det bästa strategin för alla investerare är att vänta. Så det är därför det är så viktigt för investerare, att, eller för eh, bolagen, att pusha för att Är du intresserad? Give me term sheet! Term sheet är det som sätter det här vi kommer göra. Det är inte bindande, men under de här förutsättningarna kommer vi göra investeringen. så. Ta de här villkoren, den här värderingen, och lite andra typ vanliga villkor. Kommer vi göra investeringen så Men vi måste göra en due diligence vi måste gå igenom bolaget. Bara när ni har ett sånt från investerare, vet ni att de verkligen är intresserade utav ert bolag. Äh. Sista grejen jag skulle vilja säga. Är att som jag, Det är nästan inga bolag som gör detta. Vilket är för mig helt, helt ofattbart. Varför gör inga bolag eh, reference checks på investerarna? Det är för mig galet. För att i snitt så kommer det ta, från det att ni får in en seed round till man får någon form av exit, i snitt så kommer det ta sju år. Man tror alltid att ja, det, det här kommer gå fort, mitt bolag är förbannat bra, det här kommer gå fort. I snitt så tar det sju år. Eh, om man ska välja en, en, jag vet inte vad medeltiden är för ett äktenskap, jag kanske ska, men den kanske är något liknande i sju år. <sklåder> men naturligtvis så ska ni innan man signar på med en investerare, mitt råd är att snacka minst med ett antal av deras portföljbolag. Och se alltid till att snacka med någon som det gått lite halvbra för. För att när allting går bra och alla är det alla glada, då är det inte, då är det inte så kärvt. Utan då kommer de säga ah, ”Fan, det är världens bästa investerare” och vi, ”We hit it” och allting var bra. Snacka med någon som det inte går så himla bra för. För att de flesta startups det är inte är starta här och sen blir det bara bättre och bättre och bättre. Och sen såldes vi för x miljarder utan oftast, liksom, it's a bumpy ride. Man kommer ha medgångar och motgångar. Kolla hur investeraren agerar i de fallen som, ah, det gick inte så bra för bolaget. Var de då stöttade de då bolaget, eller sa de bara, mm, ah, det är ditt problem, det är skit jag i, jag är liksom investerare, du sa att det skulle gå så här bra, men I'm out of here. Eller var de då supportive utav bolaget? Det gör en jättestor skillnad som entreprenör, för jag kan säga på rent svenska, det är fan inte kul när det inte går bra. Om du då har en investerare som säger, ja, det är ditt fel, jag bryr mig inte. Och det finns sådana som är det. Men det finns också de som, ja, men, ja, nu ligger fakta på bordet. Vad kan vi göra åt det hur, hur löser vi det på bästa möjliga sätt? Så att, gör det hemläxa på investeraren. Men lika viktigt att göra det på... Det är inte så att om ni får in en investerare så är det er kontaktperson kommer vara liksom den som sitter i styrelsen, eller den investment manager. Så ni träffar väldigt sällan hela firman, utan man träffar en person. Så se till att man har liksom en, gör referenscheck på den personen, de bolagen som han eller hon sitter i styrelsen i. Det var allt. Lycka till och kick ass. Har jag en här? Nu har jag en mick här. Eh, jättetack, Johan. Det var faktiskt inga frågor på Twitter, utan alla var bara så här... Woo! Johan pratar. Um, och jag ska säga så här, det här du sa med term sheet. Förra året här på Swedish Startup Session så hade vi en hel, nästan en timme med Brad Furber om Term Sheets, och bland annat Industrifonden var med. Så att eh, antingen gå in på .ss eh, som jag tror är Internetfondens konto, eller Youtube slash Annika Lidne, så ligger det bland mina playlists, så finns den där. Eh, jättetack, Johan, för att... Tack så Du gjorde en fantastisk dragning, så nu vet vi ju precis alla hur vi, hur vi ska göra. Och vi kan dra, dra igång lika mycket kapital som du. Det är bra det. Lycka Tack.